Hej, hej. God dag, hej, god dag. God dag. Hej, duellanter. Nu ska vi spela Mellopong. Varje mugg har en fråga på sig. Om din motståndare lyckas sätta en pingisboll i en mugg, måste du svara på den frågan. Om du svarar undvikande eller dåligt på frågan får du minuspoäng. Den som sätter flest bollar i frågemuggarna vinner. Nice. Alltså med livsvalen. Bra. Ja, det kanske är bara den enda chans att vinna Mello, så då... Hur dålig får man vara? Ja. Yes! Okej. Vad skryter du mest om? Alltså mitt barn. 100%. Hon är 2 år och man är så här: wow, she's a genius. Min bil, tror jag. Om din bil? Vad har du för bil? Jo, jag skryter nog mest om min bil. Men vadå, vad kör du för bil då? Ja, men jag kör en... Hur har du råd med det? Jo, men jag giggar mycket. Vad säger du när du skryter om din bil? Nej men nu tar jag pärlan och åker iväg. När gjorde du något olagligt senast? Jag har nog kissat mot några byggnader mitt i stan. Ja. Typ om man hittar en container. Jag, alltså det är ibland... Du är en liten blåsa. Är det på party eller kan det vara liksom så här mitt på en ljusa dag? Nej, jag har inte druckit på flera månader. Nej. Så det här är jag helt nykter. Ja, ja, mitt på ljusa dagen kan du... Det skulle jag... Ska du med studs? Nej! Men jag kan inte böja mig. Jag känner mig som en tant. Ja. Yes. Vilken låt hade du gjort bättre än originalartisten? Jag vet inte. Crazy Frog. Harry, får jag bara fråga en grej till er utanför det här? Känner ni att vi är någon konkurrens överhuvudtaget? Ja, i det här spelet, ja. Nej, jag menar i Melodifestivalen. Ja, fan. Ni kommer... Nej, det gör de inte. Det var en side-fråga, men vi kör nu. Tre frågor! Helvete! Okej, grabbar, vi har alltså den här då. Vilken låt hade du då gjort bättre än originalartisten? Det var rätt svar. Jag shufflar. Jag vet inte hur fan går den? När gjorde du något olagligt senast? Något olagligt? Det här låter jätteallvarligt. Jag har aldrig gjort något olagligt. Alltså man har ju kört för fort liksom. Men jag har aldrig blivit tagen. Bra. Nej, men jag har en lidig grej. Ja! Oh my god. Har du fått gage betalt svart? Men självklart om man har skyn på något dop eller så. Ja, då kanske man tar en swish, men det är ju också mer privat. Så nej, det skulle jag inte säga. Jag bara så här. Ja, men den måste ju ändå. Trevligaste kändisen du träffat. Nu är det spicy. Jonas Gardell. När vi skulle sjunga ihop. Han kanske hade en dålig dag. Vi kanske bara hade olika energier som inte liksom funkade riktigt. Ja. Det där var jätte-PK. Kan hon få minuspoäng för att det där var för PK? Okej, kör då. Nej, men det var fan. Nej, men den här får vi. Ja, den fick jag. Nice. Okej, det är inte vi som ska... Det är vi som ska läsa det. Vad skryter du mest om? Varför frågar du mig? Nej, men det är ju din fråga. Nej, men du är för fan också med i Samir och Victor. Vi skryter om att vår musik har streamats nästan 500 000 gånger. Det brukar vi skryta om. Vi har varit med i det här gamet så länge. Mm. Och ingen har erkänt oss som artister. Jag erkänner det. Exakt. Från den dagen vi gick in i väggen, då var det okej. Då var vi artister. Ja, då var det där. Fan, det är fett sorgligt. Ja! Bjuda ut på romantisk dejt. Vem i dagens startfält vill du? Jag tror att ni ska vända på... Ska de här vara andra hållet? Jag hade kunnat tänka mig att hänga med Samir en hel dag. Det hade varit riktigt trevligt. Eller A-pop, för jag gillar hans ögon. De är väldigt fina. Så det... De gillar för att luta på masken. Har han en mask? Vilken låt hade du gjort bättre än originalartisten? Känningen sorg för mig. Ja, det hade jag absolut inte. Det är Magnus Uggla. Nej, det är Håkan Hells. Jaha, förlåt. Ja, exakt. Så bra kunde jag musik. Hur dålig får man vara?